Multipel skleros eller MS är en inflammatorisk sjukdom i centrala nervsystemet som orsakar återkommande attacker, så kallade skov, och fortskridande neurologiska skador. På cellnivå inträffar skovvis förlöpande MS när en viss typ av celler i immunförsvaret börjar angripa det myelin som skyddar nervfibrerna. En avgörande punkt i sjukdomsutvecklingen är när autoreaktiva T-lymfocyter tränger igenom blod-hjärnbarriären och därmed kommer in i själva centrala nervsystemet. Dessa celler angriper myelinet och leder till att även B-lymfocyter, makrofager och andra celler i immunförsvaret mobiliseras. Den inflammatoriska processen leder till att myelinet förloras. Detta kallas demyelinisering och gör att nervernas förmåga att vidarebefordra nervimpulser försämras kraftigt. Eftersom myelin krävs för att skydda nervfibrerna och upprätthålla deras funktion kan demyeliniseringen i slutänden ge permanenta nervskador och andra neurologiska funktionsnedsättningar. Tillsammans leder angreppen till utbredda skador och lämnar efter sig en typ av ärrvävnad som kallas plack överallt i centrala nervsystemet. Under ett MS-skov visar sig skadorna till exempel som synstörningar, rörelsestörningar och andra vanliga MS-symptom. Det har visat sig att läkemedel som hämmar immunförsvarets felaktiga reaktion och den lymfocytutlösta inflammationen minskar risken för MS-skov och den ökade funktionsnedsättning som följer med den.